Hej och hjärtligt välkomna till årets forskarfredag. Forskarfredag, det är ju en dag som firas över hela Europa för att vi som inte forskare ska få lära oss mer om vad en forskare gör på jobbet. Och just nu så sänder vi live härifrån Baltasars studio i Skövde. Och ni som är med oss, det är 19 klasser och nästan 600 elever faktiskt. Och det tycker vi är jättekul. Så vi bara vinkar till allihop. Vi kan ju inte se er idag. Men vad roligt att ni är med och vill göra det här tillsammans med oss. Jag som pratar nu, jag heter Maria och jag jobbar här på Baltasar. Och jag heter Per och jobbar också här på Baltasar. Och med oss här har vi också vår tekniker och kollega Henrik. Hej! Och sedan så kommer också Erik Lagerstedt vara med. Det som ska hända här nu idag, det är ju att Erik som är forskare kommer först att prata mer om robotar och robotar i framtiden. Och det kommer han att göra i 20 minuter ungefär. Under tiden som han pratar, då har ni möjlighet att ställa frågor till honom. Och vi kan ju inte se och höra er idag, så det kommer ni att få göra i Q&A, på Q&A-knappen som finns här i sändningen. Så det kan läraren i klassrummet i så fall skriva in frågor. Och då är det Henrik som tar hand om dem och läser och ställer dem sen efter Eriks föreläsning. Då blir det 5 minuter ungefär för frågor. Om det skulle vara så att vi får in jättemycket frågor som vi inte hinner svara på i sändningen, då har Erik lovat att han kan svara i efterhand också, att han kan skicka svar på frågorna. Efter Eriks föreläsning, då kommer vi att ge er ett uppdrag och då kommer ni att arbeta i klassrummen och då kommer vi att berätta steg för steg vad som händer. Och till er lärare, om det är så att efter föreläsningen så kommer eleverna att arbeta i grupper om 2, 2 eller 3. Och har ni inte delat in grupper eller tänkt vilka grupper det ska vara så kan ni fundera på det under Eriks föreläsning. Och det är också så att efter föreläsningen så kommer eleverna att behöva ha ett uppdrag, det här med våra mall som vi har skickat ut. Och är det så att ni inte har tryckt upp den så går det bra med ett vanligt A4-papper. Och så behöver eleverna en penna också. Men nu ska jag faktiskt lämna över till vår forskare Erik Lagerstedt. Så varmt välkommen Erik! Hejsan allihopa. Här är en bild på mig och här är jag. Så jag heter Erik Lagerstedt och är forskare och doktorand på Högskolan i Skövde. Och det jag ska prata om är lite grann vad jag håller på med i min forskning. Och det är robotar. Robotar som finns i vår vardag nu och de som håller på att utvecklas för att kanske finnas omkring oss sen. Och man kan ju då fråga sig vad robotar är för någonting. Och det finns väldigt många olika varianter på detta, men många gånger så brukar de vara mekaniska och elektroniska och de är automatiserade på ett eller annat sätt. Men det kan vara svårt att fånga liksom vad alla tänker sig med robotar i en kort mening på det sättet. Men på film så har man kanske sett robotar. Så här är två robotar från filmen Wall-E till exempel. Och här är några robotar från Star Wars. Och det är någonting som där man kanske har sett robotar och sådär. De här robotarna är ju ofta väldigt bra på att fungera i världen. De kan tänka och de kan lösa problem och känna känslor och sådär. Och det kanske är någonting som man vill att robotar ska kunna. Men än idag, eller för tillfället så är inte robotar så här bra i verkligheten. Men vi har ändå robotar som vi använder på lite olika sätt. Och det är kanske här som man först brukade se riktiga robotar i fabriker. Så det här är robotarmar som håller på att göra någonting med de här lådorna i fabriken. Och det här är ganska enkla mekaniska robotar, så det de kan göra är i stort sett att märka ifall någonting är på det här löpande bandet och sen så lyfta upp eller sätta ner eller sådär. Och ofta är de programmerade till att göra väldigt specifika rörelser. Men de vet inte så mycket om vad som händer omkring sig. Och det är lite grann därför som man har de här staketen som ni kanske ser.
Och det är för att inte människor ska komma för nära dem så att människorna blir skadade av misstag. Så än så länge så brukar man hålla människor och robotar separerade inne i fabriker. Men på senare tid så har det dykt upp fler robotar i vår vardag. Till exempel så har vi gräsklippare. Och det kanske man inte tänker sig som robotar, för de ser kanske inte riktigt ut så som de gör i film. Vi har också, ska gå hitåt så ni ser, det här är en dammsugare, en robotdammsugare. Och återigen så ser de kanske lite annorlunda ut än vad de gör på film. Men det här är ändå robotar som fungerar väldigt bra på det de är tänkta att göra. Så de här kan köra omkring i ett rum och ha en liten ha sopkvastar med som sopar upp smuts. Och de här kör omkring på en gräsmatta och klipper gräset helt enkelt. Så de fungerar väldigt bra och de är gjorda väldigt specifikt till den här uppgiften. Men ja, de ser som sagt inte riktigt ut som på film kanske. Det här är en robot som är byggd att se ut som en säl. Och här kanske man då känner igen lite mer från film att de har ett ansikte och de ser ut att kunna vara någon form av varelse som man kan prata med och umgås med och sådär. Och det här är lite grann syftet som de här robotarna byggdes för. Man byggde dem för att man ska spontant vilja prata med dem och umgås med dem. Så just den här sälen byggde man för att personer som bor på ålderdomshem eller som är själva eller sådär ska kunna ha någonting att prata med. Även om det inte är som ett riktigt djur utan den bara kan röra lite på sig så ger det ändå väldigt mycket att kunna klappa på något lidet som rör sig och verkar uppskatta det. Och det här är en robothund som heter Aibo. Som också har utvecklats och finns i verkligheten. Men det här är ganska mycket mer en leksak. Men idén är fortfarande detsamma, att man bygger en robot så att den ser ut som en varelse, att den ser ut som ett djur. Och det gör att man kan interagera med den som att den är ett djur. Och när man interagerar med djur, när man pratar med en hund till exempel eller med en katt, så brukar det kunna vara roligt att göra om man får lite svar på det man säger. Men man vet också att hunden kanske inte riktigt förstår vad man menar, men det gör ingenting. Och på samma sätt, om man har en robot som ser ut som ett djur, så kan man prata med den och den förstår inte riktigt, men det gör inte så mycket. Men det skiljer ju då, så ifall man hade byggt den för att se ut som en människa, så kanske man förväntar sig mer av roboten. Och det kanske då är ett hinder om man bygger en robot som ser ut på ett sätt som gör att man tror att den kan saker som den inte kan. Så alla de här exemplen är robotar som finns nu. Den här sälen är inte jättevanlig, men den finns ibland och den fyller en funktion att personer kan prata med den för att få lite stöd eller ha någon att umgås med och sådär, även om man inte kan ha ett riktigt husdjur. Och sen så har vi den här typen av robotar som kan gå omkring och man kan prata med dem och den kan förstå att den ska sätta sig och så vidare, men det är fortfarande ganska mycket en leksak. Men annars så är det ganska mycket dammsugare och gräsklippare som är väldigt specifika uppgifter och ganska enkla uppgifter. Där är robotarna väldigt bra, när det är väldigt specifika saker att göra. Men då kan man ju fråga sig, det är det här vi har idag, så vad är det som är på gång? Och då tänkte jag börja med att ta upp den här typen av robotar, och om ni slog på streamen tidigare så kanske ni såg de här, några av de här robotarna dansa på ett litet filmklipp. Så vi har till exempel en robot här som heter Atlas och några här som kallas för Spot. Och de jobbas ganska aktivt med på ett företag som jobbar med att ta fram framtidens robotar. Och vad det företaget gjorde var att de bestämde sig för att bygga robotar som kan gå. Och det var uppgiften som de tyckte att robotarna skulle kunna. Man börjar med att de ska gå och sen ska vi bygga på andra saker sen.
Och de har hållit på länge nu med olika robotar. Och de har blivit väldigt bra på att göra robotar som kan gå. Och ni har sett att de till och med kan dansa. Och det finns även andra videoklipp från det här företaget där man kan se hur de här robotarna hoppar runt på alla möjliga ställen och till och med gör volter. Så de är väldigt bra på att gå, men det är ungefär det de kan göra. Så gå, hoppa och springa och sånt där. Men det kan vara bra att veta också att de mer avancerade sakerna, som att göra volter, det är inte alltid robotarna lyckas med det. Men de gångerna som robotarna inte lyckas brukar de inte visa upp på samma sätt. Och därför är det lätt att tro att robotarna alltid lyckas med det de försöker göra. Men så är det inte riktigt. Jag tror inte att det någonsin kommer vara så att man alltid lyckas med det man försöker. Men det är fortfarande väldigt imponerande det de här kan göra. Någonting man tänker sig att de här skulle kunna användas till är att gå till platser där människor inte kan vara för att det är farligt, till exempel. Och även om de här robotarna mest kan gå, så kan man då sätta maskiner på roboten som de kan ta med sig in. Som till exempel utrustning för att mäta hur farligt det är eller se om det håller på att rasa eller sådär. Eller leta efter människor som är försvunna på någon plats som är svår att komma åt. Och de här robotarna som heter Spot här på sidan, de är väldigt bra för att de har 4 ben så de är väldigt stabila och de kan gå omkring i olika miljöer. Det är inte en jättestor robot så den kan komma in på små platser och sådär. Så det är en sak som man har tänkt efter väldigt mycket där, att det här är en robot som ska kunna ta sig fram på små platser och där det är mark som är svår att stå på och sådär. Roboten Atlas här, som de också har väldigt mycket, den är ungefär stor som en människa och har ben och armar som en människa. Och fördelen med det är att världen som vi har byggt omkring oss, så byggnader som är till för människor och sådär, är byggda för att passa varelser som är som människor, som har som är av en viss storlek och som kan ta saker med sina armar och sådär. Och därför så passar det väldigt bra in med en robot som också har de egenskaperna. Så att de passar in i den världen. Men de här robotarna ser väldigt olika ut. Och det är ju för att de är byggda för att kunna göra olika saker. Gott. Det här är en annan robot som man jobbar med. Det är ju lite grann byggt för att vara som den här robotarmen i fabriken som vi sa tidigare. Men den här gången så ser ni att det står en människa precis vid sidan om. Och det är det som är tanken med den här roboten. Att man vill bygga den så att människor kan stå och jobba väldigt nära de här robotarna utan att det ska vara så farligt. En sak som man har gjort är att man har ritat små ögon på den här roboten. Och sen så kan roboten rikta de här ögonen mot den platsen där den kommer att röra sig nästa gång. Och på så sätt så kan människor förstå att oj, nu ska roboten röra den här armen, nu kan jag flytta mig undan eller sådär. Och det är för att människor brukar titta på saker som de kommer att använda snart. Och på så sätt så har man lärt sig att man kan lista ut vad en annan människa ska göra genom att titta på vad de tittar. Och på så sätt så har man gjort det lättare för människor att använda de här sociala förmågorna, att läsa vad andra människor och sådär, för att kunna använda robotar bättre. Så även om roboten själv inte kan göra så mycket mer, så den ser inte bättre av att ha ögon och den kan inte tänka mer eller känna känslor eller sådär, så är det lättare för människor att ändå läsa av vissa saker. Och ibland så kan man prata om att man tillskriver egenskaper till robotar, det vill säga att som människa så tycker man att det ser ut som att roboten är ledsen eller det ser ut som att roboten är intresserad. Och så tänker man på roboten som om att den är det, även om det kanske inte är så i verkligheten. En annan sorts robot som också jobbas med en del är det som kallas för en NOW. Och det är mest forskare som använder en sån. Men om man tittar på att kanske ha den som assistenter i skolan eller i vård eller sådär, för att hjälpa människor. Och då är frågan, så man ska inte byta ut människor mot den här typen av robot, utan tanken är att man låter de här robotarna hjälpa till. Jag har faktiskt
en Now med mig här. Så jag har stängt av mycket av den, men den ja, så jag kan flytta på armarna och sånt där. När den är igång så, så brukar man ha programmerat in väl program som, så att den gör specifika saker. Och då är det ganska svårt att hantera den. Men om man stänger av det så kan man testa och se liksom att ja, jo, men den kan röra sig som den ska och sådär. Så, ja. Så den är ungefär så här stor. Och man ser den lätt som att den har ett huvud, den har armar. Och man kan ja, se den lite grann som en liten människa. Och det gör att man gärna vill prata med den som att den skulle vara en människa, som att den skulle förstå. Och att den ser ut så, även om den inte kan känna saker, så kan man ändå prata med den som om den förstår vad man känner och sådär. Ser man ledsen så kanske det hjälper att prata med den här, på samma sätt som det hjälper att prata med ett gosedjur. Jag lägger undan den så länge igen. Sådär. Kan den ligga där. Det är lätt att prata om att nu kan vi lägga den så att den kan vila lite. Sådär. Den behöver inte vila, men eftersom den ser ut som en människa så pratar man gärna om det som att den behöver den typen av saker. Så den här ser lite grann ut lite som en människa. Sen så finns det de som jobbar väldigt mycket med att få det att se ut exakt som en människa. Och det här är då en forskare, kan säga att det här är en forskare som heter Ishiguro. Det här är en robot, så det är ingen människa. Så han, Ishiguro, jobbar med att bygga robotar så lika människor som möjligt i sin forskning. Och det är dels för att utveckla tekniken för att försöka få den ja, bättre. Att man kan göra mer saker med teknik och att försöka få robotarna att kunna mer. Men det handlar minst lika mycket om att förstå människor. Att förstå hur människor funkar och hur människor gör när man pratar med eller använder teknologi och sådär. Så det finns ju som sagt väldigt många olika robotar och det gemensamma är väl på något sätt att de ska vara, ja, de har en viss funktion att fylla. Man kanske behöver någon att prata med, som i det här fallet, man pratar kanske om att det här kan sitta i en reception så att om man kommer in i en byggnad och frågar någonting så kan en robot som den här sitta där. Men det här kanske snarare handlar om någon form av forskningsverktyg. I andra fall så behöver man en robot som kan ta sig fram, en robot som kan lyfta saker eller sådär. Och baserat på vad man behöver så skapar man den på ett visst sätt. Så det är frågan vad vi kommer ha för robotar framöver. Och kanske ser de ut så här som ett frågetecken. Men det här är också ett frågetecken för att veta, för att säga att jag inte riktigt vet. Jag tror att man fortfarande kommer jobba mycket med att titta på hur man får social interaktion, alltså att hur man pratar med robotar som om de är varelser. Hur kan man göra det bättre? Och det är för att det är ett väldigt naturligt sätt för människor att använda omgivningen och speciellt delar av omgivningen som rör på sig. För man är van att djur rör på sig, människor rör på sig och kan göra saker. Så att prata, att ge instruktioner på det sättet hade varit väldigt smidigt. Men hur de kommer se ut beror väldigt mycket på vad man behöver robotar till och vad man vill ha robotar till. Och därför kan inte bara jag svara på den frågan, utan det är också väldigt mycket ni som svarar på det. Så vad vill ni ha robotar till i framtiden? Vad behöver ni robotar till? Och även om jag bygger robotar nu så kommer inte jag göra det för alltid, utan då är det ju faktiskt ni som kommer bygga de här robotarna också. Så jag tänker att ni kan fundera lite på det och se om ni har några frågor så kan jag försöka svara på dem. Och har ni några frågor till Erik i klassrummet så går det bra att skriva dem i Q&A. Ni hittar den uppe i hörnet i Teams. Det är ett litet, en liten bubbla med ett frågetecken i. Men jag har en fråga till dig under tiden, Erik. Vi såg ju en forskare där som hade byggt en kopia på sig själv. Mm-hmm. En robotkopia. Och jag har ju sett andra som har byggt mänskliga delar, robotdelar till människor. Mm-hmm. Tror du, vilket kommer komma först? En människa som ser ut som en robot eller en robot som ser ut som en människa? Det är en väldigt intressant idé. Och jag är glad att du tog upp det. För
man tänker sig gärna robotar som en egen sak, en egen, ja, som en egen individ eller sådär. Men som sagt så är det ju en maskin som man använder för att uppnå någonting. Och ifall man till exempel ja, bara har en arm för att man har tappat den andra eller blivit av den andra på ett annat sätt, då är det ju perfekt att försöka bygga en robot som inte är en hel varelse utan som bara är den här armen. Och då har man ju den här specifika uppgiften att den ska vara ja, bara det. Sen är frågan om man fortsätter byta ut delar, om man då har kvar samma person fast ny är den robot eller sådär. Och det är ju en bra fråga. Jag tror det är lättare att ha robotar som ser ut som människor än att byta ut människor helt till robotar. Men, och det har ju också att göra det här med att robotar ser ut att kunna vara någonting, men de behöver inte vara det på riktigt, så att säga, kan man säga. Då har vi en till fråga från Långared 46A. Erik, tror du att robotar kommer i framtiden? Det är en intressant fråga som man kan fundera mycket på. Så jag skulle säga att robotarna kan inte så mycket mer än vad vi bygger dem till att kunna. Så om vi bygger dem till att ta över världen så kommer de kanske kunna göra det. Men jag tror inte det är någon större fara. I varje fall inte den närmaste tiden. Så det kommer ta lång tid innan man kommer kunna bygga robotar som är farliga på det sättet. Så man kan kanske bygga en robot som är farlig om man är oförsiktig och nära den. Men de flesta robotar har fortfarande väldigt stora problem med att gå i trappor till exempel. Så ifall robotarna håller på att ta över världen så kan man bara gå upp på nästa våning och se om man är trygg, för då kan de inte komma efter en. Det låter tryggt. Vi har också fått en fråga från 6A i Rosenberg. Hur länge har du hållit på att forska? Oh, det är en intressant fråga. Så när man börjar forska, så det börjar ju med att man går i skolan som ni gör nu. Och sen så när man är klar med skolan så finns det mer skola som man kan gå till ifall man tycker det är intressant. Och sen så kommer man till högskolor och universitet som är lite grann som en skola, fast man blir mer och mer som en lärare och mindre som en student. Och sättet man lär sig ändras lite grann, så från att man läser bara vad andra har kommit fram till och vad som står i böcker och sådär, så börjar man hitta problem efter ett tag som ingen har tänkt ut innan eller som ingen har listat ut svaret på. Och då måste man hitta svaren själv på andra sätt, som till exempel med experiment eller att man går ut i världen och tittar, eller i robotfallet att man försöker bygga det och se var misslyckas jag och var lyckas jag. Och då kan man tänka sig vad kan tänkas funka och vad kan inte funka. Så det är lite så här gradvis som man går från att vara en elev som bara lär sig andras till att börja hitta ny kunskap. Men man kan väl säga att de senaste 5 åren åtminstone har jag jobbat som forskare, så att aktivt jobba med att hitta ny kunskap som jag sen kan dela med resten av världen. Och det är kanske en bra sak att komma ihåg som forskare, att man jobbar inte själv. Ibland så sitter man själv på sitt rum och jobbar och sådär, men man använder väldigt mycket material och saker som andra har kommit fram till tidigare. Och om man kommer på någonting så vill man berätta det så mycket som möjligt för alla andra forskare, så att de kan få nytta av det. Och sen så berättar de tillbaka vad de kommer på. Så ibland på film så ser man kanske en uppfinnare eller en vetenskapsperson som är supersmart och gör allting själv. Men i verkligheten så är det väldigt smarta människor, precis som i era klassrum. Men man måste jobba tillsammans för att hitta svar. Så jag hoppas inte jag svävar iväg för mycket i det svaret. Tack Erik. 5A Rosenbergsskolan undrar, kommer robotar att ta över som sällskapsdjur? Vi såg ju de här hunden och sälen där. Mm. Tror du att det kommer bli framtiden? Jag tror att det kan komma mer av det. Jag tror inte att man kommer ersätta om man säger, riktiga djur eller så här, biologiska husdjur helt. Det finns filmer som handlar om hur det kan funka att ha
en värld där alla husdjur är utbytta och sådär, och vad det kan tänkas innebära. En intressant sak där är ju lite grann att det är ju människor på något sätt som har ett behov av att ta hand om någonting. Och djur har genuina behov. Man måste ge mat till sitt djur. Man måste gå ut och rasta hunden och så vidare. De måste få göra saker. Robotar har inte behov på det sättet. Så även om det kan vara väldigt roligt och givande att prata med robotar, så finns det något annat som man kan få ut av vanliga husdjur, just för att de behöver göra saker. Man måste ta hand om dem. Och även om det är jobbigt ibland, så kan det ändå kännas... det ger en speciell känsla att möta liksom djuret, i att djuret vet att man tar hand om dem och uppskattar det. Så jag tror att det kan komma mer robothusdjur av olika sorter. Och robothusdjuren kommer att bli mer och mer intressanta efterhand som man listar ut vad som är intressant med husdjur. Men jag tror alltid att det finns plats för riktiga hundar och katter och andra djur. Ja, själv hade jag en Tamagotchi när jag var liten. Den blev ungefär lika långlivad som guldfisken. Vi har fått en fråga från Johan, årskurs 5. Tror du att robotar i framtiden kommer att kunna ha känslor? Det är också en väldigt bra fråga. Som jag pratade om lite innan, så nämnde jag lite grann det här med känslor, om att robotar just nu inte har det. Men många gånger så kan man ändå bygga robotar så att det ser ut som de har känslor. Och det är lite grann för att människor är ganska bra på att läsa av andras känslor, så att man kan se om en person är ledsen eller man ser om en person är glad. Och då kan man ändra sitt eget beteende, så att om jag ser att någon är ledsen så kanske jag måste gå fram och trösta den. Eller om jag ser att någon är oroad så kanske det är någon som behöver hjälp, och då kan jag gå fram och hjälpa den och så vidare. Så man kan med sina känslor, så förutom att man känner dem själv, så visar man också upp lite grann vad man känner. Och det kan man använda för att prata med eller signalera till andra människor vad man behöver. Just att signalera känslor är någonting som man kan bygga in i robotar. Alltså man kan bygga en robot så att den ser ut som om den är ledsen. Eller att den ser ut som att den behöver hjälp. Och då är det ju bra att människor kan läsa av det, för då vet man att okej, roboten har slutat fungera för att den kan inte nå det den behöver för att fortsätta. Då kan man gå fram och hjälpa den. Och det visste man för att den såg ledsen ut, till exempel. Men att de faktiskt ska känna någonting, det är ju en svårare fråga. Och den är intressant för att man inte riktigt vet vad människor gör när man känner. Man vet inte riktigt vad känslor är hos människor. Och då kommer man in på den här biten om att när man studerar robotar, så lär man sig också väldigt mycket om hur människor funkar. Så alla människor vet hur det känns att känna saker. Men vad det betyder på ett sätt som man förklarar för andra kan vara desto svårare. Och om man inte kan förklara det för andra, så är det också svårt att bygga en robot. Men å andra sidan, om man listar ut hur man bygger in i en robot, så kanske man också kan lära sig om hur människor funkar, hur känslor funkar hos människor. Så det var ett lite långt svar kanske, och jag tror att... Jag är inte säker. Kanske kan man bygga känslor. Men jag tror att för att kunna bygga känslor så måste man ha genuina behov hos robotar. Så just nu så bygger man allt som roboten behöver och ska göra och sådär. Medan hos människor och djur så behöver man äta och man behöver andas och man behöver sådär. Så det finns någon form av genuina behov. Och det kanske är det som på något sätt behövs hos robotarna för att de också ska känna saker på riktigt. Tack så mycket, Erik. Det har trillat in väldigt mycket frågor i våran Q&A. Tyvärr börjar tiden för Erik att ta slut här. Men vi sammanställer alla frågorna och skickar dem till dig, Erik, så kanske du kan hjälpa oss att svara på dem. Och så ger vi ett utskick till klasserna i efterhand. Så länge. Tack så mycket, Erik. Det var oerhört intressant, kul och roligt, tycker jag. Nu är det så att nu har ni suttit och lyssnat, men nu är det eran
er en tur att få ett uppdrag av oss. Det handlar om att utveckla en idé om en robot. Vi kommer berätta hur det går till. Hur ska vi göra med det här? Vi kommer att göra det här i 3 steg. Kanske Henrik kan visa den bilden så ska vi peka lite här. Henrik, nästa bild. Tack. Det kommer hända i 3 steg. Och i det första steget då kommer ni att jobba enskilt och sitta och tänka själva på er idé. Och i nästa steg då jobbar ni också själva. Då kommer ni att rita mer. Och i det allra sista steget så kommer ni att jobba 2 och 2 eller 3 och 3 och berätta för varandra. Om ni hörde ett ljud i bakgrunden här nu så var det Nao-roboten som berättade att den ville bli laddad. Men Erik har tagit hand om den, så det är lugnt. Vi har gjort en, för att det ska bli lättare för er så har vi gjort en mall. Ett papper, och då finns det 2 rutor här. Den första uppgiften ni ska göra, den ska ni göra i den översta rutan. Och till er lärare så säger vi nu, nu kan ni ta och dela ut de här papperna till era elever. Och vi har en tidtagare, så ni har ungefär 2 minuter på er. Varsågoda. Nu gäller det att man har en penna också. Ja, precis. Man behöver en penna. Ja. Och ett papper. Det viktigaste är att det är ett papper. Ja. Så man kan få ner sina tankar. Och kolla nu vem det är ni ska jobba med också. Det är antagligen den som sitter närmast. Vi kan göra en high five med den ni ska jobba med. Jag jobbar med Per. Jag stod och väntade på. Ja, vad spännande det. Ja. Nu börjar en ny minut. Ja, det är det. Ja. Kanske har ni jättesnabba lärare i era klassrum som har delat ut för länge sedan. Det här räser snabbt. Men det är bra, då kan vi ju vila lite nu i så fall. Om ni inte skulle ha ett papper framför er när den här minuten är slut, då får ni rita på bänken. Mjörts. Ja. Så där. Nu tror vi att alla har ett papper framför sig och en penna i närheten. Och då är det dags att börja på det första steget i uppdraget, att jobba på en idé. Och i rutan här på pappret så står det att ni ska försöka tänka ut vad en robot skulle kunna göra i framtiden. Hitta på en uppgift för en robot. Och Erik sa ju i sin föreläsning att ingen kan veta exakt vilka robotar som kommer i framtiden, utan det som styr, det är ju vad ni tycker att robotar behöver göra. Jag kanske till exempel skulle behöva en robot som muntrar upp mig när jag har en tråkig dag. Vad skulle du vilja ha? Ja, men det är ju bra att ha en robot så att man kan lyfta ner saker från höga höjder. Det skulle jag vilja ha. Ja, det är bra. Ja. Och nu när ni börjar tänka på er idé, då kan ni tänka antingen på er själva, vad ni skulle önska er. Eller så kan ni tänka på någon annan person som finns nu eller i framtiden och vad ni tror att den personen skulle ha för behov. Tänk också ut en tydlig uppgift för roboten. För Erik sa i sin föreläsning att det är så vi bygger robotar. Vi tänker att det är något väldigt speciellt som roboten ska kunna göra. Det gör ingenting om den här idén blir lite knasig eller galen. För detta handlar ju om robotar i framtiden. Så nu är det faktiskt ni som får bestämma. Och det som ni kommer fram till, det kommer ni att skriva i rutan högst upp. Vem ska använda roboten? Och vad ska den göra? Ni kommer ha ganska kort tid på er
att göra det här. Och är det så att du blir tom på idéer, så kommer din lärare att hjälpa dig när mot slutet när tiden är över. Och nu, varsågoda, nu har ni 3 minuter på er. Henrik. Så. Då var den tiden, hade de 3 minuterna gått. Och om du inte har någon idé nu, så räck upp handen så kommer din lärare och hjälper dig. För alla er som har en idé, ni ska ta och byta papper med kompisen i gruppen. Så nu byt papper och så ska du ha en annans papper framför dig. Men varför gör vi det, Maria? Varför byter vi papper? Det är så här att de sakerna som jag kan köpa i affären, de har ju oftast inte jag uppfunnit själv. Och det är ju oftast inte den som fick idén från början som kanske utvecklar en uppfinning och tillverkar den och säljer den. Utan det är ju jättemånga människor inblandade på vägen. Och många gånger så förändras kanske en idé under tiden också. Ibland kanske den blir bättre, ibland kanske den blir lite sämre. Men ofta så går det ju till så här när vi utvecklar ny teknik. Att det är många människor som tittar på samma idé och sätter sina idéer in i den. Så att det blir kanske inte riktigt exakt samma sak som det var från början. Ja, nästa steg här nu då. Jo, då är det så här. Då ska du ta och läsa vad som står här uppe, vad kompisen har skrivit. Och sedan så ska du fundera och göra en skiss eller en bild på den roboten som den beskrivs här uppe. Vilka funktioner har den? Hur ska den se ut? Och du kanske är så att du behöver göra pilar, hur den rör sig. Du kanske behöver skriva någon liten text att har ögon eller vad vet jag.
Och är det så att pappret här inte räcker till, då får du skriva på baksidan. Och den här gången så har du, ja. Vi väntar, ja, då får jag säga jättesnabbt. En skiss behöver inte vara fin. Inget konstverk här nu, utan tänk istället att skissen ska visa idén så bra som möjligt. Så tänk inte att det måste bli snyggt, utan tänk istället att idén blir tydlig. Och vi har 10 minuter på oss att göra detta, så det är gott om tid. Varsågod och börja!
Det var 10 minuter. Ibland går tiden fort och ibland går den långsamt. Jag har en känsla av att den gick väldigt fort just nu. Är nu i nästa steg här, då kommer det bli jättespännande. För då ska du som har ritat en skiss här nere, du ska berätta för din kompis i gruppen hur du har tolkat vad den skulle göra, vilka för vem det skulle vara. Så du ska visa och berätta för din kompis. Och det ska ni göra allihopa. Och det blir ju väldigt intressant nu. Du som kom med beställningen från början, blev det den roboten du hade tänkt dig? Blev det något lite annorlunda? Eller blev det något som kanske till och med var bättre än du hade tänkt från början? Ni kommer att få 5 minuter på er för att prata med varandra om det här. Varsågoda!
Där har de 5 minuterna gått. Och nu tror jag det är, nu är det roligt i klassrummet tror jag. Det är många som pratar och har sig. Och teknikutveckling, det sker ju många olika steg. Från en idé till skiss och så ska det produceras och så vidare. Och det är ju spännande grej som ni kanske kan fortsätta med framöver här. Mm. Någonting som man skulle kunna göra nu är att man skulle kunna gå vidare med själva skisserna. Att man kanske skulle kunna fortsätta rita på de här, till exempel hur ska roboten förstå sitt uppdrag? Hur ska den kunna kommunicera med omvärlden? Ska den ha en kamera? Ska man prata med den? Ska man skriva in saker? Hur gör vi egentligen när vi pratar med robotar? Det kan ni fundera över vidare om ni vill. Ni skulle också kunna gå vidare och göra era idéer mer tydliga och verkliga, till exempel genom att bygga en modell. Och vem vet, vissa av de här idéerna som ni har ritat här idag som framtidens robotar kanske kommer att bli verklighet. Det får vi ju se i framtiden. Vi har fått in jättemycket frågor, 50 stycken nästan. Och det är vi jätteglada för att ni var så med i klassrummet och att ni var intresserade av det som Erik pratade om. Och vi kommer att jobba vidare med att ni ska få svar på de frågorna. Och vi vill också gärna veta mer om era roliga idéer. Det som ni har fått ner på de här skisserna och om ni bygger vidare och gör modeller eller bygger robotar av Lego eller vad ni nu gör. Så ta gärna kort på de här sakerna, kanske skanna era skisser och skicka in till oss på Baltasar. Vi är ju lätta att hitta på nätet. För vi är jättenyfikna på vad som har hänt i klassrummen och hur det har gått idag. Vi kommer också att skicka ut till er en utvärdering där ni kan få skriva vad som var bra och dåligt med den här programpunkten som vi har haft idag. Men nu är tiden typ ute så vi vill bara tacka er så jättemycket för att ni var med oss på Forskarfredag och firade det med oss genom att göra det här arbetet. Kom fram här nu så får vi vinka hej då till alla som har varit med, alla 600 eleverna. Hej då! Hej då! Och tack så jättemycket för idag! Lycka till!